Today's Our Noble Lineage will be presented in Swedish and English with subtitles in Arabic, Olaxese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, Swedish and Thai. Förra veckan på vårt ädla levnadssätt lärde vi oss om den upplysta vetenskapsmannen och teologen Emanuel Swedenborg, vars andliga visioner och skrifter kom att inspirera flera generationer efter hans dödsfall. Trosystemet, Swedenborgismen, var grundat efter hans namn och kyrkor som den nya kyrkan och kyrkan av det nya Jerusalem utvecklades från hans skriftliga arv. Swedenborgarna delar traditionella kristna trossatser. Utöver de andliga aspekterna från Emanuel Swedenborgs bibliska tolkningar. Pastor David Brown från det Swedenborgska Wayfarers-kapellet berättar mer. He just kind of describes this in the spiritual way that there is meaning to what's written in the Bible, and there's also deeper layers of meaning. Everything in the physical world that manifests corresponds to something spiritual. Kyrkor betraktas som andliga mötesplatser, inte som institutioner, och många är öppna för olika religiösa livsvägar och utövningar. Pastor Dr. Jonathan Mitchell förklarar den öppna sinneslaget hos Swedenborgismen. There are many paths to God, that all the world's great major religions are teaching that path in different ways, and that we're all following our own path to God, and we support each other on that path, and that path is a lifelong process. Hur gör Swedenborgarna för att ära Gud? One of our favorite sayings around here is all religion relates to life, and the life of religion is to do good. If you've lived a life of good and truth, that continues on not only from this world, it continues on into the spiritual realm. So you have your outside persona and what you present to the world, and you also have your spiritual interiors, which is the more real spiritual truth to who you are. If you're living out of that consistently, that's the highest worship you can do. Usefulness is another philosophy of the Swedenborgian Church. To be useful in whatever way manifests for you is another way to live out your truth and goodness in the world. Emanuel Swedenborg lärde ut att leva ett liv av tjänande, hjälpa andra med rent hjärta i vårt dagliga liv, kommer att lyfta oss som andliga varelser. What he did teach, though, was a study of the Bible and its symbolic meanings with an intention to get guidance for our lives. He's deeply mystical but deeply practical at the same time. He thinks we live out our religion in our day-to-day lives, and one of the biggest ways is through the career choices we've made and the actual jobs we do in the world, and the spirit with which we do them. You can be a shopkeeper and only care about the bottom line, or you can be a shopkeeper but also care that your customers get the product that's right for them. You can do your job in the spirit of serving your fellow human being and caring for your fellow human being. I think our spiritual growth comes from lives of service and kind of an inward looking at what's going on inside us as we live lives of service and looking deep into our motivations
doing what we do. År 1763 publicerade Swedenborg Doctrine of the Lord, som omfattar en andlig syn på Jesus och hans mission på jorden. Swedenborg trodde att Jesus Kristus var en människa som uppnått ett medvetet förbund med det gudomliga. Detta är något som är allas vår födslorätt, slog han fast. Det är bara att de flesta av oss förlorat känslan av kontakt under historiens gång. He believed that Jesus was, I think, first and foremost, someone that achieved a conscious union with the divine. Like a lot of traditional Christianity, we believe that Jesus is the incarnation, and that in Jesus God led a human life. Swedenborg emphasized a process of spiritual growth that Jesus went through in his own life, his own growth in stages of development, and a process by which Jesus attained a union with the divine. And that process that Jesus went through, Swedenborg had his own terminology for it. He called it glorification. That process is a model for our own spiritual process, which he called regeneration. Jesus cleared the path spiritually that the rest of us can follow. It's really all about returning to God. And for Swedenborgians, that after his death and resurrection, Jesus is completely united with the divine. He lives in our hearts, and he's walking that path with us. When we need strength on that journey, that strength comes from the Christ within. När vi återvänder efter meddelandet kommer vi att höra mer om Emanuel Swedenborgs resor in i de inre regionerna och de historiska idealen om vegetarianism och en medkännande livsstil. Du tittar på vårt ädla levnadssätt på Supreme Master Television. Välkommen tillbaka till slutet av Emanuel Swedenborg och Swedenborgismen. Den andliga kyrkan för våra anslutna själar, här på Supreme Master Television. Genom hans inre visioner Emanuel Swedenborg observerade många olika nivåer av himmel och helvete. He describes many levels of the spiritual world. He describes there being a place where spirits are received after the death of our bodies. Spirits go to their own spiritual home, and he calls them the heavens and the hells. And those are always plural for him. The basic Swedenborgian understanding of the spiritual world is that heaven and hell are primarily spiritual states. They're states of thought and feeling. Han reste också tillbaka genom tiden och besökte det mest historiska folket som har levt på jorden. Alla dessa var högt andligt utvecklade. I hans bok Arcana Celestia, Himlens hemligheter, Emanuel Swedenborg skrev utförligt om denna historiska civilisation som han ofta refererade till som den mest forntida kyrkan. He talks about the most ancient church, and that's essentially before the flood. Noah. The most ancient church basically describes humanity being much more in touch with the divine. Emanuel Swedenborg förklarar hur dessa människor mottog inre vägledning som styrde deras liv. Den mest forntida kyrkan besatt omedelbar uppenbarelse genom direkt kontakt med själar och änglar och också genom visioner och drömmar från Herren Gud. Dessa upplevelser möjliggjorde för dem att veta på ett allmänt sätt vad godhet och sanning var. Som en upplyst andlig visionär, Emanuel Swedenborg var en vegetarian. Han skrev om de andliga konsekvenserna av kosten och mer djupt om människans förhållande till djuren.
Många swedenborgare av idag följer den vegetariska dieten på grund av medkänsla och förståelse att Gud förordar detta djurfria sättet att leva för mänskligheten. I'm going to be reading a quote from him from Arcana Celestia. He says, "Regarding in itself eating animal flesh is something profane. For in most ancient times people never ate the flesh of any beast or bird, but only different kinds of grain, especially wheaten bread, also the fruits of trees, vegetables. Slaughtering living creatures and eating their flesh was to them abominable, akin to the behavior of wild animals. Service and use alone was demanded of those creatures, as it is clear from Genesis 1:29 and 30. But in the process of time, when mankind began to be as savage as wild animals, indeed more savage, they began to slaughter living creatures and eat their flesh." I hans inre resor till dessa historiska civilisationer, Emanuel Swedenborg lärde ut att utövandet av att göra djur, offer till Gud, var okänt och skrev: De mest forntida folken som existerade före floden visste aldrig någonting alls om djuroffer. Inte heller fanns det i deras sinnen att dyrka Gud genom att slakta djur. Faktum är, de forntida folken betraktade allting på jorden, inklusive djuren, till att vara heliga. De mest forntida folken såg i varje levande sak i berg, kullar, slätter och dalar. Och också i varje levande varelse av alla sorter, någonting som representerade Guds rike. Emanuel Swedenborg beskriver hur mänskligheten började att falla från den upphöjda nivån. När människorna föll lämnade de bakom sig vänliga och värdiga ideal av en vegetarisk kost. Men under tidens inflytande, när mänskligheten fortfarande började vara mer brutal, började de slakta levande djur och äta deras kött. Emanuel Swedenborg vidare illustrerar andra upphöjda moraliska standarder genom vilken denna historiska civilisation levde. Den mest forntida folken var alla nöjda med sina föremål och det var helt okänt vad det är att bli rik från andras varor och att utöva makt. Var det än gjorde gott från gott och vad som är rätt från rättvisa. De talade aldrig någonting annat än sanningen. Dessa tider var också kända för historieskrivarna som kallades av dem den gyllene tidsåldern och Saturnus tidsålder. Genom hans livfulla beskrivningar av dessa historiska, högt utvecklade människor, Emanuel Swedenborg hoppades att inspirera mänskligheten att sträva efter att följa i deras exempel. Han uppmuntrade att vi måste bli gudslika även när vi lever på denna jord. Vi kan inte bli änglar, komma in i himlen om inte vi tar med oss någonting från änglalig karaktär efter att vi levt i den här världen. Efter Emanuel Swedenborgs dödsfall, hans skrifter har vunnit större erkännande och hans följeslagare började en rörelse som kallas swedenborgism. Berömda swedenborgare inkluderar Johnny Appleseed, som spred läran av Emanuel Swedenborg och levde tjänande liv genom att plantera äppelträd till de som kom efter honom. Den välgörande Helen Keller är en annan berömd swedenborgare som hävdade att läran från Emanuel Swedenborg hjälpte att öppna hennes inre andliga öga. En grupp av swedenborgare skulle senare grunda den bibliska kristna kyrkan som startades i Salford, England, och den spreds till USA som en religiös och tidig vegetarisk rörelse. Den bibliska kristna kyrkan fordrade att medlemmarna skulle vara rena vegetarianer och att avhålla sig från alkohol och andra onyttigheter som anses skadliga för den fysiska hälsan. Swedenborg say the reason why we have this life on this planet is it's a journey of discovering who we are. And what we're discovering is what it is we most truly love. We discover that through the many choices we make
This process of spiritual growth is to make those decisions, see what they felt like, and decide if those were the decisions we wanted to make. When we pass from this life into the spiritual world, Swedenborg says, we are what we love. Maybe that's the one phrase summary of Swedenborg. We are what we love. Vi är tacksamma att ädla lärare som Emanuel Swedenborg har ärat våran jord, hjälpt att höja medvetandenivån och lyfta upp våra värld i en ny gyllene tid, där alla gemensamma invånare lever i lugn harmoni. Tack för att du velat deltaga med oss idag på vårt ädla levnadssätt och vår utforskning om livet och läran hos den upplyste Emanuel Swedenborg och swedenborgismen. Var vänlig stanna kvar hos Supreme Master Television för att se mellan mästare och lärjungar. Må ditt liv bli fyllt med ljuset och kärleken från himmelen. Thank you for joining us today on our noble lineage and our exploration of the life and teachings of the enlightened Emanuel Swedenborg and Swedenborgianism. Please stay tuned to Supreme Master Television for Between Master and Disciples. May your life be filled with the light and love of heaven. For more details, please visit www.suprememastertv.com/NL.